Vi sitter här med Roger Öhman, huvudtränare till Malmö Redox J20. Har några frågor här. Om du skulle beskriva säsongen från säsongstart till idag, hur har det gått för er? Vi hade en oerhört tung start på säsongen. Tror inte vi vann mer än 5 matcher innan jul. Vi slog Huddinge 3 gånger. Och vi slog Färjestad på hemmaplan en match vad jag minns, och även vi slog Rögle här på hemmaplan. Men vi hade en jobbig höst, vi hade oerhört många nya spelare och blev väl, har tagit tid att få killarna att förstå egentligen vad det handlar om. Haft oerhört stora problem att få ihop gruppen. Och det är nog första året på de här 8 åren som jag har varit tränare som jag har känt att det har varit svårt, att har varit jättejobbigt att få ihop gruppen. Och så här, ni har ju gått väldigt, väldigt bra efter jul. Är det... Ja, det är nog flera faktorer som har gjort det. Dels har vi spelat, hösten blev lite mer, när vi märkte ganska tidigt att vi inte skulle gå till topp 10, så spelade vi lite grann mer för utbildnings skull. Och vi spelar på ganska mycket folk efter, och plus att vi tränade oerhört bra under en ganska lång period. Efter jul bestämde jag att, eller då var det liksom på liv och död. Den här serien är ju de 2 sista lagen som har allsvensk karaktär, måste kvala neråt. Och vi gick in stenhårt från första matchen att bara vinna match. Vi spelar endast efter jul för att vinna match, och det har gjort att vi har spelat mycket mindre folk. Vi har fått in några nyförvärv i laget som har höjt gruppen och höjt höjt nivån på träningar. Så att det är rätt så många faktorer som har spelat in. Jag tycker också att vi har haft ett mycket bättre målvaktsspel efter jul från båda våra målvakter som också har hjälpt till. Du var inne på det innan, inför säsongen så har ni ett lag med väldigt många nyförvärv utifrån. Alltså, hur har det gått att få dem tillsammans, spela tillsammans? Ja, det har varit jobbigt, och det är ju, alltså, jag skulle nästan vilja säga att det är fortfarande en process. Men och det har varit en, ja, jag och Henrik då, och Nilsson som jobbar, vi jobbar ihop, och ja, vi har jobbat oerhört mycket med det, och det har varit jättejobbigt. Jag kan inte minnas en grupp, varken som spelare eller som ledare, som har varit så spretig och svår att få ihop. Många olika karaktärer på individer som har gjort, och mycket grupperingar i laget som har gjort det svårt att få ihop den här gruppen. Lagets sommarträning var lite avvikande från tidigare säsongen. Ni körde is 3 gånger i veckan i princip hela sommaren. Varför valde ni göra detta? Ja, vi ville prova någonting nytt. Jag har pratat med rätt mycket fystränare och sånt, och alla fystränare är inne på att man ska träna så grenspecifikt som möjligt. Och vad vore då inte den bästa konditionsträningen att åka skridskor? Det var väl egentligen anledningen. Plus att vi valde också, vi tycker att vi både på J18-sidan och på U16 och 15 och neråt, och att vi ligger lite efter när det gäller teknikträning. Och så vi jobbade väldigt mycket med, halva träningen var ren teknikträning, och sen sista halvan körde vi mycket kondition. Och sen i samband med det så hade vi då fys antingen innan eller efter. Så att det var ett nytänk. Och följden av den här isen då? Isträningen? Ja, det är ju jättesvårt att säga. Det är alltid jättesvårt att säga. Nu har vi bara gjort det en sommar. Tyvärr kommer vi inte kunna göra det för att Kockum ska renoveras. Men det jag känner spontant är väl att vi både på J18 och J20 har haft väldigt lite ljumskador. Om man tittar jämför med tidigare år. Det är väl en sak, och sen, ja, vi har ju tagit oss till slutspel både J18 och J20, sen om det beror på det är ju jättesvårt att säga, men nog har det haft någon betydelse, absolut. Laget spelar sina 2 sista seriematcher till helgen uppe i Stockholm, sedan väntar slutspel redan på onsdag. Blir inte det ganska tajt? Det har varit ett rätt tajt schema här nu. Vi spelade i helgen 2 matcher, och så spelade vi igår mot Tingsryd hemma, och sen spelade vi då som du säger lördag söndag uppe i Stockholm mot Huddinge AIK. Jo, det blev ganska tajt. Viktigt här att vi spelar på mycket folk. Viktigt att vi fördelar istiden någorlunda jämnt på alla våra spelare vi har.
det kommer vi inte göra på onsdag när vi går in i slutspelet, utan då kommer vi ju, som sagt, då kommer vi bara spela för att vinna, och krävs det att vi spelar på 10 man då så kommer vi göra det. Men vi ska försöka fördela istiden fram till slutspelet på ett vettigt och klokt sätt. Det är många som undrar hur ett J20-spel egentligen, slutspel egentligen ser ut. Och hur bestäms det? Vem får möta vem? Ja, det är inte helt lätt, men det finns ju en serie som heter Top 10. Och alla de 10 lagen är klara för slutspel. Sen de 6 bästa i den här fortsättningsserien där vi spelar kommer gå till slutspel. Lag 1 i Top 10 kommer på måndag morgon välja antingen de 2 sista i topp 10 eller de här 6 lagen i fortsättningsserien. Och sen väljer då lag 2 i topp 10 och lag 3. Och så spelas, sedan spelas SM, åttondelsfinalerna spelas onsdag, fredag, lördag nästa vecka. Är det något lag du helst skulle vilja bli vald av och spela mot nästa onsdag? Limhamn. Nej, alltså skämt åsido. Det finns väl inget... Lite svårt att säga. Vissa av lagen har vi inte ens mött på hela säsongen som spelar den här topp 10 som kanske skulle kunna välja oss. Nej, inga favoriter så. Jag hälsar vilket lag som helst välkommen hit nästa onsdag på Malmö Isstadion. Jag tror de kommer få det riktigt tufft. Hur slutar säsongen då? Ja, alltså för mig finns inget annat än att gå för ett guld nu. Det finns ingenting annat i min värld. Inför nästa säsong tar du steget mer från tränarbänken för att istället få en mer övergripande roll i hela juniorverksamheten. Hur ser du på det? Ja, det känns ju som en stor utmaning att jag kommer då bli ansvarig från J20 ända ner till skridskoskolan. Och det känns som en oerhört rolig utmaning. Jag har haft J20 nu i 8 år som tränare, och när jag fick den här förfrågan så var jag väl... lite kluven från början, för att jag har ju antingen har jag suttit i ett hockeybås sedan jag var 7 år, eller så har jag stått bakom de sista 8 åren. Så att släppa det känns väl lite konstigt om jag ska vara ärlig. Men jag tycker att som sagt att det känns som en väldig utmaning att hjälpa till på ungdomssidan här och vara lite... och stötta alla våra ungdomsledare och både på juniorsidan och även här på ungdomssidan och få lite bättre, kanske få lite bättre kontroll på den verksamheten. Vad kommer du sakna mest från tränarjobbet? Jag tror det kommer vara pulsen innan matcherna och under matcherna, att nervositeten, magkänslan, att man har lite svårt att sova och ligger och funderar hur man ska spela och vem som ska spela och powerplay och boxplay och alltihopa. Det tror jag nog är det jag kommer sakna mest. Tack så mycket, Roger. Tack väl. Och nu hoppas vi så många som möjligt kommer att stötta vårt J20 nästa onsdag på Isstadion. Hoppas vi på.